Lucius Tivoli. Detta? Är detta den bedrövligaste idé du någonsin haft? Ah, lugna ner dig några hektar. Jag kallar det ett tivoli. Det lurar folk, gör dem galna, men ändå kommer de tillbaka. Åh, varifrån fick du den idén? Det kallas... ett tivoli! Och de är ett polishjul som går runt och runt. Och du får åka så fort så att du mår illa. Och just som du tror att det är över... ökar de farten igen! Och maten! Fet och droppande och flott! Och massor med socker! Åh, socker! Och så mycket folk! Långa köer och konstant knuffande. Genialt! Hur kommer jag på dessa idéer? Ja, låter kul! Kul! Det ska inte vara kul, berätta. Det ska inte vara kul. Det är inte min grej. Mitt mål är att förarga. Jag vill att min tivoli ska kasta en jätteskugga av svårmod över min särköping. Ser ut som en jätteskugga av svårmod har lagt sig över misärköpen. Varför deppa hemma? Ha? När du kan må eländigt på Tivoli Lucius! Se vad du kan finna! En docka utan huvud! Spindelklubbor! Skor gjorda av förtuggat tuggummi! Tuggummi-dojor! Skorna behöver jag! Så vad vänder du på? Tivoli Lucius för Visop till 4! Varför sitta hemma och deppa? Välkommen till den mest miserabla platsen på jorden. Jag heter Lucius von Heinus. Fifi, jättesött. Busy! Jobbar du här? Min pappa tvingar mig ju. Visst, vad bra, Polan. Vet du var jag kan hitta de där... tuggummidojor! Hallå! Ställ ner den där! Kom igen då! Pappa kommer att döda mig! Nu ska ni bli mina! Fick dig! Fick dig! Fick dig! Så! Skorna är fortfarande mina, eller? Och vem vill bli den första att pröva bulthinken? Ah. Är det säkert? Någon annan? Ja! Låt eländet börja! Sätt igång! Men borde det inte finnas säkert? Ta någon fortare! Hundvalpa till jul! Jag ska ta varenda åktur på det här tivolit! När jag har vunnit jumpadojorna. Jag förstår inte. Vänta. Vänta. Nu har jag det. Men det är kul här. Din bästa idé någonsin. Det var inte min idé. Det var din idé. Heloise! Tänk att du använde min idé att bygga ett tivoli. Ni ska få igen. Mesigaste priset. Va? Försvinn! Då så! Okej, så vad måste jag göra? Stick en morot i hålet och dra fram en kanin. Jaha, ja. Jag drar igång direkt.
Säkerhetsbälte! Den här åkturen måste vara vildare än den förra! Häftigt! Ditt problem är att du inte har någon humor. Du lurar mig att bygga Tivoli som inte ger något elände alls! Är det kul? Japp! Ja, det här tycker jag är roligt! Grillbanan! Grillbanan, han har rätt! Det är roligt! Men den är inte klar än! Det är poängen! Den slutar vid intighetens avgrund! Vad är intighetens avgrund? Bara ett stort hål. Nej! Det är mörkt och tomt och fyllt av förtvivlan och elände! Det är allt den gör! Starta åkturen! Det här är en varning. Lucius von Heines, är det ingen som styr? Ja, nu gör det något annat. Okej, det där var jag. Är det smör? För att rosta oss? Vi blir filéer först. Vi skulle ha blivit hackade i bitar. Du, Lucius! Dina hantlängare gör ett kassajobb! Jag tycker vi hoppar av den här också. Svara! Kom igen! Beasy! Det är jag! Jimmy, din bästa vän! Killen som bor grann med dig! Ja, just det, han! Kan du göra mig en tjänst? Inga problem! Ska precis ta rast! Jag kan checka upp dig om jag vill. Det är inget kul! Jag är Lucius von Heines! Stoppa åkturen! Pew! Tack! Det är Lucius von Heines och jag säger starta om den! Stoppa den! Starta den! Stoppa den! Starta den! Stoppa den! Starta den! Stoppa den! Starta den! Stopp! Kan du bestämma er? Busy! Dina vänner ska skickas in i intighetens avgrund för evigt. Det är väl inte så märkvärdigt? Säger du ja! De är mina vänner! Och för mig så kanske det är väldigt... inte bra. Avgrunden! Vi behöver en plan. Det går ju också med skiftnyckel. Jag tänker inte ens fråga. Behövs inte det hjulet? Lägg av nu! Tacka Lucy. Men, var tog han vägen? Jag är Lucius von Heines och jag kräver att det var min tå! Du har din armbåge i mitt ansikte! Jag visste att kollapsknappen var en bra idé. Ni fixade! Oj då! Var det något viktigt? Nej, inte särskilt. Mesigaste priset någonsin! Perfekt.